Idag har vi begivit oss hela vägen till Norge för att jaga vildren. Vi har 2 spanjorer med också som ska skjuta en stor bock. Jättejorden är där uppe. Kommer vi ta oss ut. Alltså det är många. Ner. Det kommer en hitåt. Det är en simle, va? Ja, det. Vi tar den. Är du med? Ja. Nu lägger den sig. Ja, den är klar. Nu ska vi passa, flå, stycka, bära ner den här. Jag har gått upp en frisk morgonpromenad här och nu har vi hittat ett gäng som vi ska, det var lite stora bockar som någon spanjon här ska kanske skjuta och kan finnas någon gammal med där också, så vi håller på att spana lite just nu. We should go a little bit closer. It's the one on the right you want. But it's still 280. So it's a little bit long. Vad var den andra baken för någonting? Två av de här i kategorin storbok. Men inte ingen gammal. Men den är vi sikker på någon. Nej. We're not going to carry that one. But we have plenty of time because it's still 8:30 and you saw the first one is already bedded down and the other ones will also bed down and then we'll give it plenty of time, so we are no rush. Yeah, right now, if he stops you. No, fuck. Wait. Right, if he stops. No! Sorry, don't shoot. Now the waiting game starts. Just have to wait a little bit, you know. I don't want you to shoot at him when he's laying down. I want him to stand up.
from 5 minutes to an hour. I would say all 3 of them are shooters, but the one on the left is the biggest. So you can see his mane is all white now. And if you look at the one on the right, he's a little bit younger. Because he hasn't a white mane yet. Den andra är väl också skjutbar som retur. Den som bara 3 topp. Ja, men det har så. Ja. Faktisk. Ja, faktisk. Den är det, eller? Så får jag ett läge på den efter honom. Så. Nu har det visat sig att den ena bocken är en returbock också. Så får vi läge efter spanjoren har skjutit så kommer vi göra ett försök på den andra också. Nummer 2 från vänster. Den är också skjutbar. Soon he will be up, so. But I said it for like 50 minutes now. Det är lite friskt. Det gäller bara att försöka hålla värmen. Så att man inte blir för kall för att kunna skjuta. No reaction. The wind is too windy. The one standing right now. Yeah. The last one? Yeah. Jag tar någon annan nu. Den i mitten. Wait. Just. Yeah. Good. Yeah. That was a long wait. Du kan se färgen på den här handen. Så. Ja, det där blev bra. Det är bra. Det blev riktigt bra. Okej, vi har alltså legat här och väntat i en timme ungefär. Och det blev väldigt kall och försökt vissla lite och få dem att resa på sig. Så kameramannen behöver lite hjälp här. Ja. Så han sköt och då hade vi spetsat på den här returbocken som hade 3 topp på ena sidan och lite mer på andra. Så att då sköt jag den på lite längre håll, 230 meter ungefär. Men intressant att se vad Bondstrike gör på det här hållet. Men jag tror kameramannen behöver vila handen lite så går vi fram och tittar på den. Ja, fina färger. Ja, vilka färger. Kolla in. Ja, perfekt. Och grov. Ja, det är väldigt grov och fin. Roligt att se på. Ja, verkligen. No words. Awesome. Oh yeah, that was... And now the work starts. Ska vi försöka sammanfatta lite vad som har hänt här? Kanske blir lite rörigt på filmen. Men vi hade alltså en stor bock som först skulle skjutas. Och sen så hittade vi den här. För att jag hade en ungbock eller en returbock som får ha max 3 på en sida. Sen kan den ha vad som helst på den andra. Och då såg jag den här. Den här har ju det. Så då blev planen att efter
efter han har skjutit på den första, då skjuter jag om läge ges. Då hade jag mätt in här lite, den här lilla dalgången här, och hade 240 meter hit, så att jag kunde bara klicka. Och den stannade fint så jag kunde ta ett bra skott. Och det ser ut att ha blivit, den la sig på plats. Håll, det här blev ju lyckat. Ja, det var kjempemässigt. Men bara berätta lite kort, den här är en gammal. Ja, han har ju alla karaktäristiker på det. Han är både tyck och så ser jag att han är ganska kort, så det liksom han är på god väg till att bära över toppen då. Just det. Och så att det är få taggar i kronorna speciellt. Och vad är ålder på en sån här, tror du? Det kan vara alltid från 6-7 år, 8 kanske i värsta fall, men jag tror mer runt 6-7. De blir inte så gamla. Nej, för akkurat här är det väldigt frodigt då, i förhållande till bete. Men om vintern så är det mycket sand i, särskilt den laven. Så det är det som gör att de sliter tänderna. Så det är det som gör att de inte blir nödvändigtvis någon särskilt äldre än 7-8 år. Så. Ja. Skoj. Ja, det var det. Nu börjar vi jobba. Det tog tid. Det var kallt var det. Tänkte vi skulle prata lite om Normas Bond Strike. Den är ju het på tapeten. Det som är lite extremt, kan man säga, med Bond Strike är dess BC. Och det kan väl översättas till flygegenskaper. Och bara för att visa på skillnaden, så här har vi då en Bond Strike och en Oryx, den gamla trotjänaren. Och då är det framförallt bakdelen på kulan som gör den stora skillnaden. Den här har en BC på över 6 eller 6,15, och den här borde jag kunna med betydligt lägre. Men bara för att visa på skillnaden, Oryx i 300 Winchester Magnum och en Bond Strike i 308 har samma anslagsenergi på 215 meter ungefär. Det innebär alltså att trots den mycket större hylsan och mycket mer krut och högre utgångshastighet, så gör kulans flygegenskap att den hämtar ikapp det redan på strax efter 200 meter. Så för längre håll så har den en flackare kulbana och hög anslagsenergi på långa håll. Vilket vi såg idag när vi sköt på strax under 250 meter. Det gick inte många meter, den här renbocken eller tjuren, eller vad jag ska säga. Så den här gången gjorde verkligen Bond Strike jobbet. Det är fler där borta, va? Ja, de är ju snabbare än vad vi är. Vi såg en ensam simle, alltså ett hondjur, som gick runt och letade efter någonting, och då har förmodligen någon annan jägare skjutit kalven då. Och då kan de lägga någon timme eller två och gå och leta efter kalven och lämna sin flock. Och vi hängde på den framåt. Och det verkar vara fler djur.
som sagt, vi har jag vill inte viska på ner på 600 meter. Men vi har en simle, alltså ett honur som går runt och förmodligen letar efter sin kalv hon har blivit av med. Som någon annan jägare förmodligen har skjutit. Och hon snurrar runt här lite ostrukturerat. Så att jag har försökt några gånger hänga på. Men nu tror jag vi sitter kvar en stund och ser om hon kommer tillbaka. Ja. Nu försvinner hon ner där vid mörka stenen. Nej, nu kommer hon upp på höger sida. Kommer hon upp där nu? Hon är precis till höger. Ja, nu har vi flängt runt här som flipperkulor mellan de små höjderna. Och renen har gått och kommit och gått. Vi har liksom inte riktigt varit på rätt ställe och varit lite för långt bort. Så att nu jagar vi oss hemåt mot bilen. Vi ska ju bara hämta 2 bockar på vägen. Vi ska släppa ut. Ja, som ni har sett och förstått så måste man ju bära ut det man har skjutit. Och då blir det ju av största vikt att hålla ner vikten. Vi har ju som senaste tiden använt oss av Saco 90 som väger Adventure som väger 2,9 kilo. Vi har valt Stalons nya XS som väger strax under 300 gram. Har en lite bredare profil än Victor som kanske lämpar sig bättre till drevjakt. Men den här dämpar ännu bättre än Victor. Så den passar alltså utmärkt till 308. Och sen så har vi som vanligt höll jag på att säga, men när vi jagar den här typen av jakt, Z8 med 2,3 till 18 med ballistiska torn för att kunna kompensera för avstånd och vind. Vilket behövdes idag när vi kom ut på nästan 250 meter och då fick klicka för att kompensera höjd. Sen, en rolig nyhet från Swarovski är deras nya EL Range som är en 1032. Finns även i 832. Den här väger strax under eller över 600 gram. Nyhet med den här är att man kan välja på vilken hand man vill ha meny och avståndsmätning. Så om man föredrar att mäta med höger eller vänster så kan man ställa in det. Så att minska på vikten är som sagt av största vikt. Nu ska vi packa ner det här och jag kan inte säga att jag ser fram emot det, men ner ska vi. Det känns att det har varit 2 dagars jakt med lycka. Det känns i både axlar och ben. Nu är det dag 3, ska vi ut här på fjället och nu är det Johan och fotografens tur att få skjuta varsin vildren.
sist nu är en simla. Ja, vänta. Det var ingen kulfång. Nej, det var en bock. Ta dig fram 3 meter. Gå ner. Jag tror vi ska fram till nästa höjd. Fram till den höjden. Se till om du vill skjuta med min. Den är laddad. Titta långt bak, Johan. Bra. Snyggt, Johan. Laddad. Alex, ska du skjuta? Laddad. Koll till vänster. Den ser liten ut, den till vänster. Va? Är det en bock? Till höger. Ja, där ja. Här kommer de upp igen. Finns de framme nu? Nu kommer kalven där. Vänta, nu har du bredsida på den. Ja, vänta lite till bara. Vänta. Var med nu. Nej, det går inte. Bakom bocken. Ta den. Okej. Vad är det för något? Stor sida. Ja, den har en bakom sig också. Den har en bakom sig. En stor kalv. Ja, det där med fast de har flera. Ja. Det är en kalv. Okej. Man såg storleksskillnaden bara. Men... gick på samma med sidan. Jag tar. Vad fan? Johan, du hade inte laddat. Det var tomt i loppet. Den ser ut att ha tagit bra. Ja, den är... Ja, vad hände här då? Jag tror jag klä på mig lite. Det blev lite kallt. Det är ju lite bättre förutsättningar idag än vad det var igår. Och på att vänta. Men vi väntar. Eller först kom vi över kanten och då var det ju ett gäng som vi omgrupperade lite. Och då fick du skjuta en, Johan. En kalv. Ja. Äntligen. En som äntligen... De höll ju så tätt. Ja. Liksom. Och plötsligt så blev det en lucka till en kalv där. Så att... Precis. Och då så bytte vi om att Alex, nu är din tur. Alex. Och då, upp här och sen låg vi länge. Och sen hände det som du sa ibland, Ola, att om man har skjutit kalven ifrån simlen,
Då ska hon ut och kolla. Ja. Med stor sannolikhet så är det den. Jag är ganska trygg på det. Jag var lite osäker på om det var en kalv som stod bak, men den ville inte fram när hon gick fram för att se. För det gick ju en stor flock på nedsidan av oss. Och hon blev väldigt intresserad av den. Och det var till att hon ville sannsynligvis undersöka om det kunde varit kalven hennes. Just det. Så det passar ju väldigt bra. Men det ser ju hur vanskligt det är då, när man ser den situationen. Och hur länge vi faktiskt låg. För jag tror vi låg en 3 kvarters tid omtrent. Ja. Och vänta. Ingen ville ut. Nej. Så de skönte att hvis de gick lite för långt fram så var det... Och sen gjorde Johan det lite extra spännande genom att han sa att bössan var laddad. Och jag tror inte Alex håller med om det. För det klickade första gången och det var tomt. Men det blev ju en ännu bättre läge. Det var ett bra skudd det också. Ja, så vi går fram och kollar och sen gör vi om proceduren. Flå, stycka, bära. Ja. Då tror jag att vi tar och avrundar den här Norge-trippen med det här. För att Jag har lite bära att göra. nu har vi lite att bära att göra medan solen är uppe. Så tack för att ni har tittat. Hoppas vi ses snart igen.